Mitt namn är Ebba Östlin och jag är ordförande för utbildningsnämnden här i Botkyrka. Nu startar vi en till en satsningen i hela kommunen. Det innebär att alla elever från årskurs 7 till årskurs 9 kommer få en dator. Och sen kommer vi också bygga ut det på gymnasieskolan. För mig som socialdemokratisk politiker är det här kanske den viktigaste investeringen vi gör under den här mandatperioden. Och det handlar inte om att alla ska ha en dator i klassrummet, utan det handlar om vad som händer i mötet mellan lärare, elever och datorn. Datorn är ett redskap, en möjlighet för utveckling och nytänkande och att skapa nya rum för lärande. Alla de möjligheter som datorn innebär som pedagogiskt verktyg kommer att leda till höjda kunskapsresultat i våra skolor. Jag är övertygad om att den här resan som vi nu börjar kommer leverera enormt mycket till våra elever. Men det är också en utmaning till oss som politiker. Det vill säga att jag måste se till att det finns de ekonomiska resurserna, men också att vi ställer de pedagogiska kraven. Det är definitivt en utmaning för alla lärare att det måste hända. Jag tror att vi om några år kommer se tillbaka och säga att det hände någonting. Vi tog ett stort kliv. Och att vi nu har en modernare skola och ett annat sätt att se på hur kunskap skapas och utvecklas.